Hallå då! Nu är jag tillbaka igen. Det har inte hänt så jättemycket. Jag har sått och skördade klart, sådde och harvade. Jag väntar på att få köra en omgång med just gödning igen. Men jag håller på och kör och försöker spara upp lite pengar tills dess. Jag har köpt mig en liten tvätt. Just för att kunna tvätta av bilar och så att det ser lite snyggare ut. Vi har lite tid på oss innan vi behöver köra med lite gödning igen. Jag har funderat mer och mer. Jag tror att mitt nästa köp kommer bli en truck, en draglastbil och en ny kärra. Men då måste jag få upp någonstans någonstans 150 till 200 000. Så det är en liten bit kvar. Jag hoppas att vi kommer få något sådant här bra erbjudande om dubbla priser och sånt på lite grödor som jag har sparat. Jag har ju en hel del nu faktiskt i, som ni ser här. Så har jag en hel del som jag skulle kunna sälja. Förhoppningsvis så kommer jag få lite mer av de här sen också. Solrosorna är ju bra. Och som ni ser här, kanolan är ju riktigt bra priser. Men helst skulle jag vilja få ett jätteerbjudande. Tyvärr så tror jag inte riktigt de här är klara för att göda. Nej, tyvärr. Så att jag tar och speeder upp tiden lite grann. Jag har bara tittat på lite mods också för att se om det finns någonting som är intressant. Och då tänker jag inte mest på mods som är med nya fordon och nya maskiner och sånt, utan sånt som kanske gör spelet lite enklare. Jag vet inte, för vissa kanske ser det som ett fusk, men det är ju bara att välja själv om man vill använda dem eller inte. Jag har laddat ner en mod som heter GPS. Den kan hjälpa dig att så att säga köra rätt och rakt på fälten och sådana saker. Så jag ska visa lite grann hur den beter sig. Man aktiverar den genom att trycka på Ctrl 0. Så nu kommer upp ett fönster där. Då får vi sedan lite fält att välja på. Vi kan också ställa in den bredden som det här verktyget jobbar på. Vilket som du ser då gör det lite enklare att se var kommer jag sprida mig någonstans. Du ser att vi missar lite grann, så då kan man göra så att man ställer sig där. Trycker på Ctrl Enter och då söker de igen. Och ser att nu har vi lite till godo på kanten där. Vi kan också ställa in att lite andra saker också. Det vi kan göra med det här är också att vi kan få fordon köra efter de här linjerna. Den varnar sedan då för när vi kommer till kanten, och du kan få den att ställa in jag tror till och med att du kan köra autoturn, det står det där. Jag har aldrig provat den riktigt, jag har inte fått det riktigt att lira, men jag jobbar mest med att hålla mig rakt så här. Framförallt så ser jag att den här är en jättefördel om du ska exempelvis göra nya fält för att få dem raka och fina. Eller du kan
som här nu då. Nu är det väl på dag här, men normalt sett så kan det vara lite svårt att se när och var man har spridit sin gödning. Framförallt om växten börjar komma upp. Då kan det ju vara en hjälp för det här. Men som sagt, vissa anser att det kanske är lite fusk eller att man ska köra allting själv. Ja, men valmöjligheten är ju att använda det eller inte använda det. Jag använder det här lite då och då. Jag kanske använder lite mer när jag kör mina uppdrag för andra farmer här. Mer för att det känns mer som att jag bara gör det för att få pengar. För att kunna köpa och expandera min egen gård. Men men vad händer här? Det flyr ju ingenting. Jag tror att jag kör igång här lite snabbare och sen återkommer jag alldeles strax. Ja, nu har jag fått igång mina arbetare på min gård som håller på och gödslar, eller göder heter det. Jag håller på att köra ett litet uppdrag här. Jag tänkte visa lite grann här med GPS-modden. Som ni ser håller jag på och plöjer. Och GPSen håller mig väldigt rakt och fint. Jag har gjort några missar här tidigare, men ni får blunda för det. Svänger man runt. Jag ser att de här linjerna hoppar och föreslår var vi ska köra någonstans. Oj, det där var ju inte alls bra. Det är för typiskt för att jag ska visa. Jag tror att vi får köra. Det är lite inställningar som man måste göra på det här som inte riktigt lirar. Det är det här med offset och sådana saker som jag inte riktigt har fått pejl på. Det är ju offseten är ju om du ska ligga rakt i det här. Men som ni ser så är min plog, nu ser det ut som stämmer rätt så bra, men plogen är inte riktigt symmetrisk jämfört med traktorn. Därför kan man få behöva sätta offset på den här och det är inte riktigt hundra. Den automatiska funktionen som finns på det så skulle jag göra det med den här då skulle jag föreslå en offset som är alldeles jättekonstig. Men här ser ni principen med det här. Och jag kan ju faktiskt köra på farthållaren också, så kan jag egentligen bara sitta och titta. Men som sagt, det är inte så mycket jobb för mig, men tiden, effektiviteten för att utföra uppdragen blir lite högre. Genom att det går lite snabbare. Har du fått inställningarna korrekt på den här så är du verkligen optimerad vad det gäller den arbetsyta du jobbar på. Alltså du kör inte så mycket överlapp. Och så vidare. Vi kör på det här får vi se. Du får inte så mycket överlapp och den effektiva arbetsbredden på dina verktyg blir som mest optimal. Och det gör ju också så att du sparar tid. Men som jag sa, det är lite trixigt att få inställningarna korrekt på. Jag ska se om man kan justera offseten lite grann. Får se om det blir lite bättre. Oj, hjälp. Och nu ser ni, nu har jag lagt offseten. Nu tryckte jag på A, automatisk arbetsbredd.
Och då la han till en offset där. Den där var inte den offset jag fick i början när jag körde. Och det kanske är lite buggigt för den här modden än så länge. Den har inte riktigt kommit upp. Jag tror faktiskt till och med att den stod bland beta-versionerna. Så att det kanske behövs lite justeringar mer från mod-tillverkaren också. Men ni förstår principen i alla fall. Med det här. Förhoppningsvis så ska det väl räcka för att få uppdraget slutfört. Ja, nu har vi hållit på och filat lite grann och det känns som att jag har fått in en bättre inställning i alla fall i den här GPS-modden. Som ni ser så från där jag var förut höll på att strula det här borta så har det nu funkat bättre med plöjningen. Så det var en liten offset som behövdes till där, som ni ser skillnaden mellan den gröna och den blå linjen. Alltså offseten är ju skillnaden mellan den blåa linjen och den gröna linjen. Gröna linjen är ju centrum på i alla fall traktorn och det andra blir offseten. Så låt den här jobba klart, ska vi se hur det går med mina arbetare på min gård. Hur väl de har hunnit med gödningen. Jag tror att det bara är ett fält kvar där. Titta. 21, nästan 22 000, det är inte dåligt. Över 100. Ja, titta, den är färdig med den. Då är det bara ett litet fält kvar som vi kan köra in med. Andra, så jag har sett att det finns nu någon maskin som heter... Ja, vad heter den? Jag ska titta alldeles strax. Det är de här... vad heter de? Weeders. Det verkar som att det är sådana som ska ta bort gräs. Men det är viktigt egentligen att ha. Vad är det för skillnad med de här två? En bra fråga. Där verkar... Jo, den var gräs och... Ja, det... Eller är det så... Ja, nej, jag har ingen aning. Jag måste nog plugga på det där lite grann. Vi kan se om vi kan titta på det nästa gång. Men som sagt var, vi skulle kunna titta på vad kostar en truck. Så hej du. Det är en skillnad mellan dem. Den där går lite snabbare. Man kanske försöker... Oj, men då är det inte så mycket pengar. Det säger 60. Ja, så frågan är det värt... Så det är inte så stor skillnad i pris egentligen. Det är 30 000 för att kunna köra 15 km i timmen snabbare. Men du kan också dra mycket mer. Du måste ju satsa på de här.
man ändå ska göra det. 172 000 kostar den. Det kostar en tipper då, så man kan köra med den. Den där 61. Eller den där 78. Jag förklarar mig, men där till att börja med 61 000. Ja, det blir 230-240 000. Då har jag lite mer att göra. Ja, men det får väl kanske bli... Man får hålla på och harva lite med uppdragen här, så kan vi se. Jo, jag kan nämna det att jag provade en annan mod också som jag tyvärr ratade mig en gång. Som heter Keyboard Steering. Som ska hjälpa till och få det lite mer verklighetstroget när du kör med tangentbordet. Men den hade massor med autofunktioner för kameran. Den hade massor med andra backfunktioner och så vidare och så vidare. Och tyvärr så var man tvungen att göra en inställning för varje gång du satte i det fordonet, ett nytt fordon, så var du tvungen att göra om alla dessa inställningar. Ja, det kändes väldigt jobbigt, i och med att jag inte vill ha auto, att kameran ändrar sig beroende på om jag svänger till höger, så väljer jag själv om jag vill titta till höger respektive vänster, eller om jag backar. Det var en autofunktion på backning som gjorde att du tittade bakåt som du backar. Men i och med att jag mycket kör i det här läget, så kände jag att den funktionen var alldeles... det funkar inte alls. Den hoppade fram och tillbaka bara hela tiden. Och i och med att jag var tvungen att göra om så många inställningar för varje gång jag satte mig i ett fordon, så var det inte alls någonting som funkade för mig. Så den tog jag faktiskt bort innan jag ens hann visa er någonting av den. Men som sagt var, jag ska köra på, få upp lite pengar så vi kan inhandla lite en lastbil eller en dragbil och en kärra. Och sen ska vi titta på det här med Weeder till nästa gång. Men ha det så bra, och så hörs vi senare. Tack och hej.